Jag kan köra en favoritrepris på alla de här låtarna här. Show me heaven, show me love, show me everything. Går det, Björn? Går det för dig, eller? Går det bra? Lasse Lind. Ja, fantastiskt. Du bidrog alltid med att du skulle veta. Men du har ett bidrag för året som hette Du behöver aldrig mer.